Nu kommer ett avsnitt om tillgångsförvaltning och synket emellan tillgångsförvaltning och den finansiella delen av tillgångsförvaltning. Väldigt viktig och väsentlig aspekt ur tillgångsförvaltning att koppla ihop de två. Och där har vi då återigen en nytta av en standard och en relativt nyligen, ja, den kom 2019 så det är ett par år sedan, 55000-serien. Och här är då ISO 10, så det är en teknisk specifikation, 55010. Det är ett dokument på 16 sidor plus 7 bilagor, så att det totalt sett så är det, jag tror det är 38 sidor, tyvärr bara på engelska än så länge. Så den finns inte översatt, men den innehåller viktigt tänk. Och här så blir det bara en liten kort synopsis då av så här, nyckelelement som man lyfter där då för att synka ihop den här gemensamma inriktningen på tillgångsförvaltning, den praktiska och strategiska och den finansiella delen av det hela. Och här lyfter man då 5 olika nyckelelement och börjar med 1, ledarskap. Och där är ju detta med att kommunicera behovet och motivet för den här synkningen, behovet av anpassning, att synka ihop de verksamheterna. 2, har man följt av det är teamwork. Den här tvärfunktionella förståelsen och behovet av att verkligen synka ihop för att få den här gemensamma inriktningen för planer och för att uppnå planerna. 3, ja, men det är det med det praktiska och det är det här med tillgångsregister och definitioner av tillgångar och strukturen för tillgångar. Att se det som ett tvärfunktionellt och ha överenskommelse, avtal mellan det finansiella och den praktiska gemensamt sätt. På nivåer, komponentnivåer, lager, uppdateringar och så vidare. Att man har ett tydligt gemensamt sätt. 4 då. Ja, men det handlar om enhetlighet på informationen. Alltså bara detta med att förstå gemensam vokabulär där. Att typ ha en gemensam ordlista. Och att har man olika tillgångsregister att synka ihop dem och att de är verkligen tillgängliga mellan avdelningarna. Och 5 som handlar om prestandaövervakning och kontinuerliga förbättringar. Och här är då tänket som man lyfter fram det att ha gemensamma nyckeltal med harmoniserade gemensamma sätt, data och försöka förbättra och kontinuerligt också försöka förbättra synket och teamworket, att man verkligen ser det här som en gemensam ambition där bägge aspekterna, både det finansiella och icke-finansiella, är jätteviktiga delar för tillgångsförvaltning. Det är nyckelelement och grundtänk i 55010.